Kifte, är vi tillbaka igen och vi sitter här med backen Viktor Esseryd. Hur är känslan i laget inför matchen mot Kalix? Nej, det känns bra. Vi har nog bra gång i laget nu. Speciellt efter en seger nu här senast mot Boden. Så att, ja, det blir bra. Var ni här förra i veckan? Jag hörde rykten om någon specialträning efter matchen i söndags. Ja, och vi har ju sådana maxstyrkeprogram som Varan Per har tagit fram. Men det känns bra. Jag tror alla är pigga och alerta. Så. Det blir nog bra. Okej, motståndet imorgon. Hur ska ni möta upp mot dem? Ja, det gäller att spela våra spel. Jag menar, Kalix, de torkar ju med bara 4-3 tror jag mot Peter. Så att det blir tufft. Men det är speciellt borta i Kalix. Det är lite speciellt att spela där. Så att, ja, då blir det bra. Okej, ja, då önskar jag lycka till. Tack.